Visste du att Petit Syrah är en druva som gärna odlas i Nya världen och att det faktiskt är en blandning mellan två andra druvsorter, nämligen Syrah och Pelorsin från Sydfrankrike. Och det är ju kul med druvor, det finns ju en uppsjö av spännande historier. Den här är inte så känd, men den är fantastisk. Och framförallt så tror jag att det här är en druva vi kommer ta till oss under den här sommaren, därför att den är fantastiskt bra till grillat. För nu åker grillen fram, nu är det hög tid och så gillar vi att grilla kött och vi gillar att dricka mustiga röda viner. Och sen åker ju boxen också fram. Det har ju blivit lite en svensk folkrörelse att grilla och ta fram vinboxen. Jag har alltid tyckt att boxen är ett alldeles förträffligt sätt att förpacka sitt vin. Det kanske är lite för mycket vin ibland, men om man är några stycken så är ju 3 liter ingen match. I synnerhet då när det är ett riktigt spännande vin, som just det här vinet då, som jag har tagit fram på Petit Syrah från Kalifornien. Och sen tycker jag att när man har en box så ska man naturligtvis hälla över den i en karaff så att vinet luftas lite. Det tjänar alltid på att det kommer i kontakt med lite luft så att man får bort en liten svavelkaraktär. Och sen skakar man lite och sen häller man upp. Petit Syrah är som sagt en väldigt spännande druva som då företrädesvis odlas i Nya världen. Kalifornien, som är ett av mina favoritområden, är jätteduktiga på det. Vi har ett alldeles mörkrött vin med fin bärgarom, mycket blåbär, mycket björnbär. Möjligen liten vaniljsötma i det också, som då kommer från eken kan man tänka sig. Har en jättefin balans, det är fortfarande mörkbärigt. Det är drickvänligt det här, så att en box på 3 liter borde inte vara några större problem. Vad ska man då matcha det här vinet till? En av mina favoriter är om jag gör en hamburgare på högrev. Så låter jag den ligga på grillen. Samtidigt så grillar jag lite röd paprika och så serverar jag här med en grönsallad med lite syra för att fånga upp syran i Petit Syrah-vinet. Och lite fetare såser för att också möta eldigheten i det här fina vinet. Alltså, Petit Syrah, en blandning på Syrah, Pelorsin från Sydfrankrike. Kalifornien är hemskt duktiga på att göra det. Och det här funkar fenomenalt till grill. Så nu vet du det.